Gå fram, centervändning, Tarra, centervändning! Centervändning! Bra, Tarra! Bra, Tarra! Jag med på annars igen. Nej! Det är hela vägen nu. Kolla bakom er! Kolla bakom er! Bra jobbat, Karo! Det är bättre, Karo. Det är lite fast vi vill ha på. Nej, men vi får... Kolla! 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 Lova upp! Längst ner till Jordan. Domaren. Domaren. Ja. Ja, han är ju jättebra. Det är nu. Får en lång löpning fram med där, så vänder du tillbaka. Maja, de byter sen. Jobba där, Maja. Kom igen, Maja. Kör vi. Ja, centervändning, centervändning. Hela vägen, hela vägen. Det är din, det är din. Jag hade några mer. Vänta på, Matilda! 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 Rör dig, Karo! Rör sig, Karo, istället! Bort därifrån, Karo! Alldeles för långt borta på returerna. Vi måste vara mycket, mycket närmare där nu. Spela hela vägen nu, säger jag. Först på bollen, Lövås måste jobba nu. Ja, men det är ju det. Det är väldigt skönt. Jag hörde att vi inte kan göra någonting. Ja. Bakom den nu, ja. Kanterna, ja. Kanterna, ja. Och först på bollen nu, säger Oh.
Ja, Kajsa! Jag går tillbaka till ettan och kolla läget där. Se hur det går för oss. Rör dig framåt, Freja! Hoppa till den en gång. Nej, Karo! Yeah.
Är jag på kanten? Vänster, vänster, vänster. Långt på vänster. Jobba på djupet, Lova! Kan ni inte ta centervändning nu? Kanter, Karo! Jobba! Come on.
Ja. Thank you.
Oj. Framåt Jordan! Dragning!